satsningar på att återställa våtmarker. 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 Mer pengar till att återställa våtmarker. Det är en beprövad åtgärd som ger effekt. Hej, jag heter Frida. Jag heter Maj. Jag heter Gitt. Jag heter Carl Magnus. Jag heter Ebba. Jonathan. Anna heter jag. Och jag har suttit på motorvägar. Jag har suttit på motorväg. Jag har suttit på motorvägen. Jag har gått i slowwalks. Jag har affischerat. Jag limmade mig på Monet-tavlan. Jag har stört sportevenemang. Stormat Vasaloppet. Och hållit föreläsningar för att återställa våtmarker. Jag har blivit gripen. Jag har suttit anhållen. Häktad. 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 Ibland flera veckor i sträck. Jag har haft svåra samtal med nära och kära. Idag vet jag att varenda timme i cellen var värt arbetet. Vi ser nu att fredligt civilt motstånd fungerar. Vi har vunnit kravet om att återställa våtmarker. Och det känns helt fantastiskt. Vi har gjort en medial revolution. Vi har lyckats folkbilda hela Sverige. Vi har skapat opinion. 75% av befolkningen tycker att det är viktigt att återställa våtmarker för klimatet. Och nu det har fått politisk effekt. Regeringen har gjort återställande av våtmarker till ett av sina tre prioriterade klimatmål. Vi har visat att folkligt motstånd fungerar. Nu går vi vidare. Vi kommer fokusera på den klimatskadliga torvindustrin. Vi kommer stänga ner deras smutsiga industri och fyller igen deras torvbrott. Torvindustrin är en klimatskadlig industri som inte har någon plats i ett hållbart samhälle. Klimatkollapsen eskalerar. Vår framtid och miljarder liv står på spel. Det enda rätta är att göra motstånd mot den här utvecklingen. För tillsammans kan vi skapa det samhälle vi vill ha. Bli en del av motståndet du är med.